Morgan Johansson har suttit som justitieminister i över 6 år. Och då kan man ju fråga sig, hur har han lyckats med sitt ämbete? Ja, han har ju egentligen misslyckats med sitt ämbete. Vi ser hur under 2020 blev det rekord i antalet skjutningar. Vi ser hur förnedringsrån har ökat. Vi ser hur brott mot och rån mot barn har ökat och fördubblats. Vi ser hur våldtäkterna under 2020, ja, har ökat med hela 6%, alltså anmälningarna. Och fast all denna misär så har han gott om tid att hänga och twittra. Med mig för att kommentera detta har jag en annan twitterprofil, just Pontus Persson. Välkommen till Riks. Tack så mycket. Det är väldigt mycket twittrande om nazismen, om andra världskriget och om hur konservativa meningsmotståndare är ett hot mot demokratin. Hur kommer det sig, tror du? Ja, han vill ju uppenbarligen flytta fokus från att han är kass på sitt jobb. Jag menar, du nämner ju precis vad han har lyckats med. Han har lyckats med att göra Sverige till ett osäkert land helt enkelt. Han har lyckats med att misslyckas. Ja, det är också ett ord man kan säga. Ja, det skulle jag säga att han har gjort. Ja, det här med hotet mot demokratin, är det inte enligt hans mening så är konservativa partier ett hot mot demokratin? Skulle du säga att det är bättre om konservativa partier bara lägger ner sin verksamhet så att Socialdemokraterna kan florera fritt? Ja, alltså om man ska lyssna på Socialdemokraterna, vilket jag inte säger att man ska göra, då ska man ju faktiskt göra det anständiga och lägga ner sin verksamhet som oppositionspartier. Jag menar, man vill ju stå på rätt sida av historien, så ja, ni får göra det anständiga helt enkelt och lägga ner. SD, KD och M, ni får lägga ner verksamheten så får Socialdemokraterna ta sig ur den här socialistiska bajsmackan de har satt oss i helt enkelt. Vad skulle du säga att detta ger liksom för meddelande till alla väljare där ute som identifierar sig med konservativa politiker och ideologier? Tycker du att man känner sig dum när man hör hur man konstant utmålas som nazist, rasist och allt möjligt? Det man ska komma ihåg är att Morgan Johansson, han låter mycket, men han är inte så farlig. Han försöker ju som sagt flytta fokus på att han är dålig på sitt jobb. Och man ska inte ta åt sig från det han säger. Men om man nu vill agera spegelbild och liksom kasta lite skit tillbaka. Ja, vem var det som utmålade oppositionen som ett hot mot landet? Ja, det var ju Hitler som gjorde det. Han gjorde det för att rättfärdiga en statskupp. Så vem är det som är mest lik Hitler-retoriken här? Det är ju i så fall Morgan Johansson. Men det man ska komma ihåg är att han försöker flytta fokus. Han är dålig på sitt jobb och han försöker göra det att det är någon annans fel helt enkelt. Det är alltid någon annans fel enligt sossarna. Ja, skulle man kunna tänka sig att de kommer att ta sig ur den här situationen inom kort så som de konstant lovar sina väljare? Tror du att det kommer lösa sig? 6 år är ju bara egentligen 6 år. Han kanske behöver 6 år till? Ja, de kanske behöver 100 år till. Om man frågar Morgan Johansson skulle han nog behöva 100 år till om man ska fortsätta twittra för att bekämpa brottsligheten. Jag tror inte direkt hans fenomenala twittrande kommer rädda oss från bombdåd och ökande våldtäkter. Det är väldigt svårt att tro. Men under 2019 så tappade Socialdemokraterna 15 000 medlemmar. Så det här är ju liksom en effekt av att de håller på att gå under. De håller på att förlora. De vet om det. Så nu kämpar de med alla möjliga medel för att smutskasta sina motståndare istället. Som justitieminister kanske man i praktiken borde jobba med att försöka bekämpa den kriminalitet, gängkriminaliteten som breder ut sig i landet och så vidare. Men är det kanske inte viktigt att bara försöka nå ut till sina väljare genom Twitter? Att liksom visa på att konservativa partier, de är farliga. Se till nu så att ni är på rätt sida av historien. Alltså, det är inte Morgan Johanssons twittrande som kommer rädda eller ändra utvecklingen av brottsligheten. Och det vore en sak om han faktiskt skötte sitt jobb och twittrade. Det skulle inte jag ha någonting emot. Men om han vill agera liksom blondinbella på fritiden, då får han väl göra det. Men han ska kanske sköta sitt jobb först. Morgan Johanssons twittrande kommer alltså inte rädda vårt land. Tack så jättemycket Pontus Persson för att du var med här idag. Tack så mycket för att ni tittade på Riks.